Ja, här står jag bredvid Taga utanför Maskerad Vintage iförd Mamma Mu-kostym. Och vi kan väl gå in och kolla vad de håller på med. Ja, här står jag med Maria och Maria. Vad trevligt. Ni har ett företag här, vad jag förstått. Vad heter det? Maskerad och Vintage heter det. Vad innebär det? Vad gör ni för någonting? Vi hyr ut kläder till maskerad och fester. När startade ni företaget? För ett år sedan ungefär. Vi ville hitta på något kul att jobba med. Och det här är verkligen roligt. Alla som kommer hit är positiva och glada och ska på fest. Det gillar vi. Vem var det som kom på idén till att ni skulle starta här? Ja, det var nog gemensamt tror jag. Ja, det var nog du tror jag. Men... gemensam kraft. Ja, ja. Men vi har ju hyrt kläder förr när vi liksom, när det var maskerad och så där för länge sedan. Av den här damen som vi sedan köpte grejerna av. Okay. Och så fick vi liksom reda på att det var till salu. Och så spånade vi på det ett tag och så till slut slog vi till. Ja, som sagt, vi köpte nästan hälften av Maj-Lis Backes kostym. Ateljé här i Karlstad för lite drygt ett år sedan nu då. Köper ni in också och får saker eller? Köper in har vi inte behövt gjort än för vi har tillräckligt tycker vi. Men är det någon som vill skänka som ändå ska slänga bort sina kläder så tar vi emot. Men vi har en grej som vi gärna vill ha. Platåskor till här från 70-talet. Den som har det, välkommen till oss. Känner till fler företag i omnejd som håller på med samma sak eller liknande? Nej, det finns ju ingen som håller på med gamla grejer så här som vi gör. Det finns ju nyare. Partaj typ finns ju. Det är ju plastsaker. Vi har liksom gamla, riktiga saker. Ja. Det ni nischar er med, att ni har autentiska kläder. Ja, vi har ju originalkläder alltså från 1900-talets början till 80-90-tal. Det här är en hatt som S. Skarsgård, ställan alltså, har haft i Höldelin. Gul, snygg, blåsa. Från 60-talet. Visst är den fin? Den är oerhört vacker. Ja. Men 74, när de vann i Waterloo, då hade de ungefär de här kläderna på sig. Hur sticker ert företag ut? Förutom era saker liksom. Det är väl jag och Maria som sticker ut, eller hur? Vi marknadsför oss på ett lite annorlunda sätt kanske. Får jag berätta? Jajamän, helt okej. Okay. Vi brukar ta på oss två rosa pantedräkter. En och två. Öron och hela köret, handskar, grejer. Och sen går vi ut till företag, ringer på dörren. Hej, här kommer vi, det här gör vi. Och så visar vi upp och så visar vad vi gör. Lite information så. Och så går vi runt till företagen. Så gör vi när vi marknadsför oss. Det har gett resultat också. Ja, förra veckan kom det. Ja, man är precis. Senast, ja. Mm. Det har vi inte hållit på med så länge så att vi fortsätter ju på det. Vi ska ut på det framöver också förstås. Ja, det är så ni når ut till nya kunder då, helt enkelt. Ja, delvis är det ju så. Ja. Ja. Det är ingen annan reklam i tidningar eller på internet? Ja, hemsida har vi förstås. Och på Facebook är vi ju givetvis. Reportage tycker vi är jättebra. Det är vi ju väldigt med på. Sara. Mm. Men en liten annons i en tidning är inte så stor idé. Ni har inte märkt någon favoritutstyrsel som de flesta har? Nej, men temafester har ju varit kanske pirater har det varit mycket. Ja. 70-talsfester och 80-tals och 60-tals teman. Cowboy. Det har också varit ganska och nu mycket. I höst förstås då, tiroler utstyrslar. För nu är det mycket oktoberfester. Sista frågan, hur ser det ut i framtiden? Det ser lovande ut. Ja, vi hoppas att vi ska få ännu fler som kommer hit och hyr kläder av oss förstås. Och företag hoppas vi upptäcker oss nu då när vi är ute på våra turnéer så att de kan hyra lite kläder när de ska ha sina kickoffer och sådär. Mm. Ja, precis. Djurtema har vi också varit en del, till exempel Mamma Mu här nu då. Du är ju så snygg idag, men den har varit ute en hel del faktiskt. Mm. Och sen har vi en kråka också. Kompisen, vet du. Ja, väldigt bekväm, får jag lov att säga.